Ursäkta mig, är jag gratis? Jajamensan! Okej, ja. Det är kokosnötsmakaronkakor gjorda med ekologisk kokosnöt. Just det, mjölk. Fetmjölk, 2%, lättmjölk. Det är en hel värld där bakom. Bananskal! Bananskal, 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 bananskal! Det såg mig inte. Hej du. Ja. Tjena mannen, är det där din mormor? Vill ni? Jag tror att hon sa att jag är en hamburgare. Vad gör du i barnsikten? Jo, min mamma förbjöd mig att gå sen förra gången. Oj, vad hände förra gången? Lång historia, men vad gör du här? Jo, jag skulle leka med Jeff, men mamma sa att vi skulle handla först. Ja, skulle handla. Vet du, det finns en del att göra här. Om man vet vad man ska leta. Wow, säkert. Om godiset ramlat ner här, är det gratis. Så nu är de här gratis alltså? Ja, tydligen. Ja, i stort sett vice butikschef nu. Jag har min egen nyckel och allt. Du får hålla den om du vill. Tony! Hjälp mig, Simon! Inte med mig! Jag ska sitta fast! Okej, nu är det din tur. Okej, låt mig bara hoppla. Övning igång 5. Är du helt säker på att det kan finnas en hemlig värld? Ja! Okej!